Körde ens tillbaka med en video, lite FIFA 14 karriärläge, episod 19 av Liverpool karriärläge. Och först ska vi titta in kalendern. Det blir en match mot Chelsea den här videon, och så blir det nog en match mot Crystal Palace här. Och sen slutar vi nog av den här, säsongen med sista matchen mot Newcastle var väl. Men vi går väl direkt in i matchen mot Chelsea. Vi har hemmaplan. Vi spelar den röda ställen och de har Suarez, såg jag där. Och ja, han sålde vi till Chelsea egentligen. Jag blev lite missnöjd att jag sålde till han, att jag sålde han till Chelsea. Jag skulle egentligen sålt han till Bayern München, men ja, sånt är livet. Men ska vi se om de här kan skjuta då. Ja, jag går väl hit då. Oj då. Men ja, då kör vi då match här mot Chelsea. De leder ligan. Ja. Vi ligger femma, fan i helvete, satan alltså. Vi måste vinna båda de här matcherna som vi ska. Fasen, vi ligger femma. Det var för grund av att vi spelade oavgjort mot Manchester United. Och Spurs vann den matchen. Det var dåligt, mycket dåligt alltså. Om ni inte har sett förra videon, gå in igen och kolla på den. Jag la ut den, och det vi spelade mot vi spelade mot Norwich och Manchester United. Ni får gärna gå in och kolla på den videon om ni inte har sett den, men nu är det match mot Chelsea och det är väldigt viktigt att vi kan plocka 3 poäng den här matchen här. Nu då. Ska vi sätta den där sätter? Vem är det större Chelsea? Jajamän, 20 mål i ligan har han. Han sätter första målet för den här matchen i 15:e minuten. En liten pass av Moses tror jag det var, och han lägger in den lite lågt under armen där på Petr Cech i Chelsea-målet. Men 1-0 står det till Liverpool. Nu då, Sturridge igen. Sturridge, nej men vad fan. Jaha, den gick in. Oh, men du. Alltså den där trodde jag verkligen var mål. Alltså där bara passar. Och så bara stolpe, och så bara nej. Alltså om den där hade studsat ut, jag hade blivit hokig där. Och så springer Sturridge förbi den, men de sparkar in den. Alltså det blev väl, det blev ett självmål på Cahill där. Alltså oj. 5 minuter senare så har vi 2-0. Alltså det är en riktigt bra start här mot Chelsea. Så alltså, hoppas att vi kan fortsätta det då. Och där nickar Chelsea in. David Luiz nickar in den. Han håller sig i straffområdet. 54 minuten. David Luiz nickar in 2-1 till. Så fortfarande 2-1 till Liverpool. Men de kommer närmare och närmare, så vi får försöka hålla ihop där nu. Och där blåste domaren av. Det hände ingenting liksom i andra halvleken, förutom att David Luiz nickade in den i 54 minuten där. Men vi tog ledningen mot Chelsea, och nu går vi in till nästa match som är emot Crystal Palace tror jag det är faktiskt. Och verkar som att vi får några dagars vila. Det kan ju behövas, för spelarna har varit ganska trötta de senaste dagarna där. Och där senare den 4 april spelar de på en söndag mot Crystal Palace. Och ska vi gå in och kolla ifall det är några spelare som är trötta. Det tror jag verkligen inte. Det borde de ju verkligen inte vara. Så nu kan vi nog spela med det absolut bästa laget vi har. Och kolla, det laggar ju sönder. Alltså kolla, varför fixar vi inte det här typ? Kolla nu. Kolla, det står fortfarande där med den här. Nu är det på liksom. Nu är den på Lucas Leva. Nu bläddrar den över till Sterling liksom. Det är ju så. Det är så otroligt långsamt allting liksom. Kolla. Bara en sån här små saker liksom. Det gör så allting liksom. Ja. Han blir lite trött liksom att spela det här då. Men jag tror jag ska bara köra med exakt lika 11 liksom. Den är nog bra den där alltså. Mot Crystal Palace borde vi kunna vinna med några mål tycker jag i alla fall. Spela match. Och vi är på borta. Nej, vi skojar bara. Hemmaplan. Crystal Palace. Det regnar, är man förvånad? Nej, inte det minsta. Klart och fint väder. Och där har ni det. Och nu går vi in i matchen då. Nu är vi, har vi kommit in i matchen här. Crystal Palace versus Liverpool.
Ja, det är väl inte det mest toppmötet, kanske inte det mest intressanta, men kolla där. Vi ligger på en fjärde plats, en poäng över Tottenham, alltså det är väldigt nära. Om vi förlorar den här matchen eller tappar poäng och Tottenham vinner då, då kan det bli väldigt tufft att ta den där fjärde platsen. Men om vi vinner båda de matcherna som är kvar nu då, då har vi en fjärde plats och Champions League till nästa säsong. Sterling är fri, Sterling sätter första målet också, 14:e minuten. Raheem Sterling får en liten fin passning av där kommer Steven Gerrard till Adem Jajic som bara petar in den till Sterling som kommer kutande som ett spjut och sätter dit den. 1-0 står det nu och vi får hoppas att det kan bli några mer mål i den här matchen. Oj, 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 vilket mål av Sturridge. Men vilket inlägg eller passning eller vad man ska kalla det från Sterling där. Kuta efter kanten så att Sturridge är först där och lägger ett lågt inlägg. Och oj, oj, det är så snyggt det där alltså. Det är så snyggt. 2-0, 35:e minuten. Daniel Sturridge. Där gick halvleken då. Det står 2-0 till Liverpool. Sterling och Sturridge har gjort målen. 2-0 till Liverpool mot Crystal Palace. Inte ganska enkel match liksom. De har inte haft något där nere. De har haft ett skott på mål liksom. Vi har haft två skott på mål i alla fall. Men jag har gjort två mål, men jag har också skjutit sex skott. Men två av dem har varit på mål. Och två av dem har gått i mål också. 50-50 bollinnehavet. Men nu går vi in andra halvlek och borde bara hålla ut den här matchen så vi kan ta en ledning. Oj, där sätter vi den. Glenn Jansson är där uppe och nickar ner stolpen först och sen slår han in sin egen retur. Att alltså man blev lite nervös när han missar det där läget, men sen tar han ju den där och det var inte långt ifrån att målvakten räddade den där. Och sen var precis under, men 3-0, Glennan sätter den. Sturridge är fri här också. Ska vi testa chippa målvakten då? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. 4-0 är det väl. 77:e minuten. Daniel Sturridge. 22 mål i ligan har han tryckt in nu. Alltså. Det där var en av de snyggare i alla fall. Det var en liten chippar över mål sen. Ja, det var ganska snyggt det där alltså. Men 77:e minuten. 4-0 just nu. Det är lite enkelt just nu i den här matchen, men vi får försöka bara hålla. Det är väl en 13 minuter kvar av matchen. Det är inte långt kvar, men jag kommer nog verkligen inte förlora den här matchen, skulle jag tro i alla fall. Alltså, ja. Daniel Sturridge gör till mål. Sterling springer efter kant i ett lågt inlägg och nej, det var inte alls det. Jo, det var visst det. Ett lågt inlägg och de är alltid farliga. Backen vet inte fast när man gjorde han typ passade perfekt till Sturridge som bara går in med bollen i målet. Och 5-0 alltså, det var, ja, det är inte lätt nu för Crystal Palace i alla fall. Det är verkligen inte lätt för dem. Det där var slutet på matchen. Den slutade hela 5-0 till Liverpool. Sturridge gör hattrick. Glenn Johnson ett mål och Sterling ett mål och nu har assist gjort han också. Men det slutar på videon också. Men gilla gärna videon och om ni kan göra jäkla massa likes på den här videon så kommer det gå upp en till karriärläge av Liverpool imorgon. Alltså om jag ser att det kommer många likes på den här videon. Jag säger inget så här target liksom hur många likes, men jag vet inte fasen, men jag ser att det blir extra många likes på den här videon. Då kommer det upp en imorgon också. Annars kommer det väl upp något annat random shit. Jag vet inte vad. Men gilla gärna videon i sådana fall om ni verkligen har gillat den. Och kommentera också vad ni tyckte och om allt möjligt. Inte för att jag har något random. Men det var nog allt så. Hej då!